Tjena alla bilinvänner och välkomna till Forza Horizon 2 här idag. Oh yeah, let's go! Oh jävlar, nu rullar vi in här. Oh yeah! Woo! There also never was a washing. Woo! Jäklar! Hej då! Oh nej! Okej, vi flyger där! Oh! Backflip! Frontflip! Nailed it! Shit! Goodbye, my friend! Woo! Det här är fan action! Alltså det här är fan livet, mannen! Jag har glömt hur kul det här var! Jag installerar! Vi flyger över motorvägen! Fy fan vad kul! Woo! Nej, invisible works! Really? Boys, off-roading! Woo! Åh nej! Rör till hela stället! Är det lugnt? Det är lugnt! Gick in i hörbollarna! Oh, creepy stuff! Oh shit! Okej, men vi lär ju ta och åka till den här racen här. Okej, men nu måste jag fan ha first person view. Han kommer fan... skutt åt helvete här i racen. Kom igen, boys! Woo! Fan, nu är vi på 8:e plats. Vi måste upp på första här. Kom igen, boy! Kom igen! Go! Oh yeah! Let's go! Vi klättrar upp i toppen. Säkert. Okej. Det är fan omöjligt. Men fuck you! Fuck off! Okej, nu är vi på 3:e plats. Åh, den där fina driften! Oj. It was fucking amazing, dude. Okej, kom igen. Åh, där tog vi 2:a platsen. Snart har vi 1:a platsen. Kom igen, nu kör vi förbi här. Och vi är förbi! Och där om vi kommer förbi. Vi är fortfarande förbi då. Vi ligger fortfarande 1:a fast vi körde rakt in i väggen där. Halva loppet kvar. Jävlar! Det går lite hett ut på banan här idag. Forza Horizon. Okej, kom igen! Oh yeah! Let's go! Woo! Oh nej! Oj! Flip! Ohoho! Vi tar nej! Fan! Han är förbi! Helvete! Han är också förbi! Fan! Nu ligger vi trea! Två! 2%! Vi har fortfarande chansen att komma först. Du får ta en kurva här framme. Okej, kom igen boys. Kom igen girls! Åh, kolla! Oj! Vi är förbi! Aj! Det var 90%! Nej! Nu jävlar det här! Nej! Fan! Nej! Det är finish! Helvete! Nej! Fan vad dåligt! Åh! Oh.
vamos med då att avsluta episoden här. Hoppas att ni gillar den här videon på Forza Horizon. Och om ni vill se mer, tryck på gilla-knappen så kör vi mer Forza Horizon. Hello! Woohoo! Shit.